Hur känns det att vara i Cannes? Fantastiskt. Jag har varit här en gång innan, väldigt snabbt, så jag har inte riktigt lärt känna staden. Och jag har inte varit på Cannes filmfestivalen innan. Så det är väldigt kul att få vara här och lära känna både festivalen och staden. Och vad gör du om dagarna nu under festivalen då? Jag är bara här över dagen typ. Jag är här över en natt och sen imorgon till Film i Väst. Sen ska jag tillbaka hem, för sen börjar jag fortsätta spela in säsong 3 av Young Royals. Så att jag är bara här en kortis igen, men det är ändå kul att vara här. Men Young Royals, kan du berätta något om säsong 3 som ni håller på att spela? Det blir sista säsongen har jag förstått. Det blir sista säsongen och den tror jag kommer bli väldigt, väldigt bra. Vi har jättekul på set och vi gör verkligen vårt bästa så att det verkligen ska bli så bra som möjligt. Och om man tycker att det var väldigt emotionellt och vackert de andra säsongerna, så kommer det vara step up i den här skulle jag säga. Det är väldigt emotionellt men också väldigt vackert och fint. Det kommer bli magiskt. Gud vad härligt, jag ser fram emot det. Hur har succén förändrat ditt liv? För jag tänker att den har ju blivit en enorm succé i hela världen. Den har förändrat mitt liv jättemycket, den här serien. Nu är jag här på Cannes filmfestival. Bara det är något helt fantastiskt. Och mycket nya möjligheter, alltså mycket nya dörrar som har öppnats. Jag har fått göra mycket med musik. Jag har gjort en ny film. Så det rullar på och det är så kul. Jag har jobbat så länge och så hårt liksom. Och nu börjar det äntligen hända grejer, så att det är jättekul. Mm. Och ny film sa du, är det Karusell vi pratar om? Exakt, Karusell. Vad kan du berätta om den? Det är en skräckfilm som vi spelade in på Liseberg i Göteborg förra hösten. Och som kommer ut i höst. Och den är läskig och den är äventyrlig och den är kul och fartfylld. Det ska bli väldigt kul att se vad folk tycker om den. Och det är väldigt kul att jag också fick möjligheten att göra någonting helt annorlunda från Young Royals. För att också visa att jag kan göra någonting annat än Royals liksom. Det ska bli kul. Jag är skittaggad faktiskt. Gillar du skräckfilm själv? Jag gillar skräckfilm själv. Jag skulle aldrig kolla på dem själv. Absolut inte. Men med kompisar eller med mamma, så jag kan skratta åt när andra skräms. Väldigt kul. Men jag gillar skräckfilm. Fick du skrika mycket i filmen? Det blev en del skrik, men inte så överdrivet mycket som man typ trodde att det skulle vara. Men det finns ju skräckfilmer där man skriker mycket mer liksom. Men absolut, blev lite skrik. Är man rädd när man är med i en skräckfilm och spelar en karaktär? Nej, jag skulle inte säga det. Men vi hade en av scenerna vi spelade in. Det var i ett, jag ska inte säga för mycket, men det var lite läskigt runt omkring. Så då var det lite så här obehagligt, för det var mörkt och lite läskigt. Men annars så var det typ inte det. För det är verkligen så fake egentligen. Man tror inte det när man kollar på en skräckfilm, men på plats så är det så inte läskigt liksom. Men den kommer bli läskig. Ja, för oss som tittar. Ja, exakt. Ah, härligt, älskar. Har du något annat på gång? Den här är redan färdiginspelad, premiär senare i höst. I höst. Och nästa grej? Young Royals håller vi på att spela in. Det är inte riktigt klart när den kommer ut, men den ska också komma ut. Håller på att göra mycket musik. Jag kommer spela in Så mycket bättre i sommar. Som också kommer släppas i höst. Så det är väldigt mycket grejer som kommer hända i höst. Och det är mer grejer än vad jag får säga. Så att det är väldigt, väldigt kul. Alltså det är många bollar i luften och jag har aldrig varit mer taggad på något. Det blir mycket Omar helt enkelt. Ja, det blir det. Gud vad kul, härligt. Jättekul att prata med dig. Men tack så jättemycket, detsamma. Tack.